Oj. Det är fredag och jag lyxar till här med frukosten. Vi har rostmacka med ost och aprikosmarmelad. Alltså varför är det så gott? Alltså det här är lätt typ det godaste i hela världen. Jag tänkte visa er min nuvarande hudvårdsrutin lite snabbt. Allt som jag gör på morgonen. Så jag börjar med toner. Den här använder jag just nu. Har inte använt den allt för länge nu så jag kan inte riktigt säga så mycket. Efter tonern så kör jag min så här receptbelagda kräm. Som är mot rosacea. Och ni kan se att det är typ ingenting kvar. Det är Finacea. 15% i. Grejen är det att alltså den typ går inte att få tag på. Jag har fått nytt recept men den är slut överallt. Så jag har inte kunnat beställa en ny. Men där är lite kvar av den. Den här är lite så här uttorkande. Så jag gillar att ta den emellan tonern och mitt serum. Efter det här så kör jag Moisture Serum. Denna är lite tjockare. Alltså den känns nästan som alltså som en typ tunnare gelkräm. Och mitt fokus med min hudvård är återfuktande produkter som är väldigt milda och skonsamma mot huden. Till dagkräm just nu så använder jag en från Essentree Hyaluronic Acid Aqua Gel Cream. Detta är inte en jättefavorit direkt. Jag tror att jag kommer tycka om den här mer under sommaren när min hud är lite fetare. Men just nu så känner jag att den här inte riktigt är tillräckligt. Jag vill ha en fetare kräm. Min hud blir väldigt, väldigt torr under vintern när det är kallt och dåligt väder. Men det är också en jättestor förpackning. Så jag kommer ju inte hinna göra slut på den. Inom snar framtid. Så jag kommer hinna kunna prova den när det blir lite varmare väder också. Innan jag lägger på SPF så brukar jag alltid sätta i mina linser. Alltid något problem med mina linser. Alltså min lins fastnade så här under ögonlocket. Jag önskar att jag bara kunde se. Sen så har jag använt den här SPF:en ett tag från CanMake. Just nu så försöker jag bara använda upp den här för den här har inte varit en jättestor favorit. Den så här smular sig under smink. Ibland så kan jag också känna så här, ni vet ibland när man nuddar huden och så här smular det sig ändå. Och nej, alltså nej. Det finns så många bra SPF till ansiktet. Så nej. Detta är inte en av dem. Idag så behöver jag att mitt smink håller lite längre än i vanliga fall. För vi ska på bio typ klockan 19. Ja, alltså så sent för mig. Vi ska se Dune 2. Och filmen är typ 3 timmar lång. Mardröm. Så ja, 19, 20, 21, 22. Vi kommer inte vara hemma förrän typ så här 10:30 eller någonting. Som ni säkert vet så tycker jag inte om att gå på bio. Alltså Sebbe älskar ju bio. Jag är snäll och följer med. Och sen så köper han alltid snacks till mig. Så då blir jag ganska glad. Men jag föredrar att liksom gå på kanske lite tidigare filmer. För alltså det finns fan inget värre än att gå in på bio och komma ut typ mitt i natten. För det mesta använder jag ju BB-cream. Alltså som sagt, alltså jag är så torr på vintern så jag behöver liksom någonting som är jätteåterfuktande. Men så här när jag vill använda liksom smink och så här känner jag att jag vill ha en mer täckande foundation, då använder jag Luminous CC Cream. Den här är ju också mer återfuktande. Men när min hud är som torrast så kan den här se lite torr ut. Så hur den ser lite torr ut. Det här är mer så här min typ sommarfoundation. När min hud inte är lika torr. På sommaren är den här liksom alltså en dröm. Jag älskar den här på sommaren. Ja, alltså den här är jättebra. Jag tycker om den jättemycket. Jag har använt den i flera år. Det enda dåliga är ju färgutbudet. Men så är det med alla BB-creams jag använder också. Det finns typ så här en färg.
Jag ska välja kläder och jag kör på jeansen som jag hade igår. Jag tänker de blir bekväma också på bion. De är liksom inte tajta eller så. Sen så tänkte jag t-shirt bara. Men jag skulle vilja ha typ någon form av tjocktröja eller typ hoodie. Jag fryser alltid. Jag vet att jag kommer frysa på bion också. Men alltså jag har typ ingen. Och inte Sebbe heller. Hans hoodies ligger typ i tvätten. Alla mina hoodies som jag inte ens har. Jag bara alla mina hoodies, jag har typ inga hoodies. Kan man gå på bio med morgonrock? Oh ja, jag får se om jag hittar någonting sen när vi ska iväg. Min tanke nu är att jag ska rensa i garderoben här inne. Gud, vad jag inte vill göra detta. Men jag vet att det ligger en del grejer som vi kan göra oss av med. Som jag inte vill ta med mig i en flytt. Det är inte så jävla lätt att komma åt det heller. För här står ju så mycket saker. Åh, jag hatar såna här smålådor. För då vet jag liksom redan att här kommer att vara massa skit. Denna lådan var jättekonstig. Här ligger ett paket cigaretter, pensel. Här ligger en förpackning med glidmedel. Alltså, what? Vad händer här? Alltså detta är anledningen till att det här är farligt. Jag hittade så här en hel låda med alla magneter. Alltså så här, när jag är någonstans så köper jag alltid en magnet. Så vi har en av varit på Kreta. Vi har den här från när jag var i Magaluf. Den här från Gran Canaria. När jag var i Edinburgh. En till från Kreta. Jag bara har ju varit på Kreta två gånger, men det har jag. Eller? Jo, Malta. När jag var någonstans på Mallorca. Jag kommer fan inte ihåg var det var. Ett annat ställe än Magaluf i alla fall. Vi har Barcelona. Vi har en sköldpadda. Alltså jag kommer inte ihåg var den kommer ifrån. Jag har en annan sköldpadda som jag köpte när vi var på Sakintus. Men den vet jag inte var den kommer ifrån. Vi har när jag var i Kalabrien. Södra Italien. Och sen så har vi en från när jag har varit i London. Alltså åh, jag älskar det här. Jobbat av med de här. Alltså jag ska sätta upp de här på kylskåpet bara för att. Det här är så här standard. Jag börjar på någonting och sen så, det är därför jag inte velat ta den där garderoben, för att det blir bara allt annat än det jag ska. Nice. Jag ska samla allt skit i en påse här bara så att jag vill inte lägga det på massa olika ställen. Vi har en till sån här låda som står där på golvet. Där vi har massa sladdar och sånt. Så jag tänker att jag sparar den här lådan till att lägga elektronikgrejer i. Så att det liksom så här går ihop. Här är pump till luftmadrasser. Och sen resten som är här är bara typ städgrejer. Så det kan få vara kvar där. Som det är. Åh, inte det här. Slänga. Varför har vi så många kartonger? Hej! Nej, alltså faktiskt, det här är typ bara massa kartonger med typ alla Sebbes elektronikgrejer. Jag vet inte om han vill behålla det eller om han vill slänga det. Han får göra det själv. Hallå, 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 yeah. Jag passade på att redigera en reel. Alltså, det tar så jävla lång tid. Först så gör jag liksom så här voiceovern och det tar jättelång tid för mig för att jag är skitdålig på att göra det. Och det blir liksom aldrig bra ändå. Och sen så brukar jag ju lägga till text och det tar så lång tid att texta det.
Och jag vet att det finns så här automatiska appar och grejer man kan använda. Men alltså det, de funkar aldrig för mig, för att de förstår inte skånska. Så det blir ändå liksom aldrig rätt ord. Så det tar ju liksom ännu längre tid än om jag skriver det själv. Men jag blir färdig med en i alla fall. Ni kanske redan har hunnit se den faktiskt redan. Jag vet inte riktigt, men det är i alla fall uppdateringen på filten. Den börjar liksom så här, nästan bli för stor för att ha i så min lilla påse. Jag har ju allt barn plus filten liggandes i den här påsen. Så att allt liksom är samlat på ett och samma ställe. Men den börjar nästan bli för stor för att ha den där i. Jag ska göra lite finare mat idag, för jag och Sebbe ska fira lite. Så jag behöver börja på den sen också. Jag tänkte göra potatismos, och det tar lite tid att skala potatis och koka potatis och så. Så jag tänkte jag ska börja på det, jag vet inte riktigt, vid 3-tiden. Jag ska skära upp grönsakerna. Vi ska ha sparris och broccoli. Vi kan börja med broccolin. Jag ska skölja av det också, så jag lägger det i ett dorkslag direkt. Jag tänkte att jag ska smörsteka broccolin tillsammans med sparrisen. Och sen till detta så tänkte jag göra potatismos, som jag sa innan. Och jag ska göra lax, för det har Sebbe velat ha jättelänge. Så jag tänkte idag när vi ska fira och så kör vi på det. Och så får det bli lite hollandaisesås till det. Jag tror det kommer bli jättegott. Jag ska sätta den här så här ovanpå. Så blir de typ steamade samtidigt som potatisen kokar. Så att de blir lite mjuka till när jag ska steka dem sen. Jag har köpt laxfilé. Jag ska göra alla, för jag tänkte att vi ska äta det här imorgon också som rester. Laxen kommer jag inte göra någonting speciellt med, för att det smakar så mycket av sig själv, och liksom det andra kommer ha massa smaker också. Så jag kör salt och svartpeppar. Så ska jag köra de här i ugnen typ så här 175 grader, typ 15 minuter. Jag ska slänga ihop potatismosen. Och jag ska göra, alltså det här är jätteenkelt, 50 gram smör. Jag kommer använda mig av buljong, och man kan använda kycklingbuljong, grönsaksbuljong, vad man nu vill. Jag lägger buljongen i en liten kopp, för jag ska lösa upp den först. Så tar jag kokande vatten och häller på för att lösa upp. Jag ska bara köra lite med elvispen här innan jag slänger i buljongen, under tiden som den löser upp sig. Så häller jag på buljongen. Muskotnöt, det är ett måste i potatismos. Svartpeppar. Och så kör vi salt. Och så blandar jag bara ihop för sista gången. Jag ska fixa grönsakerna nu. Och så i med de här. Sen så har jag hackat upp lite vitlök också. Saltar lite. Jag har bubbel från vårt bröllop. Du får öppna. Jag är inte bra på det.
Du kanske inte ska öppna den här dock. Men nog smått alla åt dig ifall det har skakat lite. Okej, gå och öppna den då. Ja, du kan få ta med den också. Ja. Spännande. Det är spännande. Sådär. Då skålar vi till din nya titel. Ja, skål. Grattis. Stolt då, tack. Och till vår nya lägenhet. Ja, skål. Här har du din order. Potatismos med lax och hollandaisesås och stekta grönsaker. Hoppas det smakar. Tack. Det känns som vi sitter flera mil ifrån varandra. Ja, det är så långt från den faktiskt. Lite längre än vi brukar. Ja, jättekonstigt. Vi testar och ser om det är gott. Ja, men det smakar mycket. Potatismosen var väldigt god. Jag smakade potatismosen innan, den var skitgod. Ja, det här var riktigt nice. Hej. Faktiskt. Exakt här skulle Selma sitta. Ja. Vi ska fixa efterrätten här tillsammans, så det är absolut ingenting svårt. Jag tänkte göra den här virala... Det virala snacks är det egentligen. TikTok snacks. Så man behöver dolce de leche, daim, cream cheese och grönt äpple. Jag skär upp äpplet först så är det gjort. Jag tycker egentligen inte om gröna äpple. Men jag, jag ska ta en för laget och testa. För, alltså det låter som en väldigt så här konstig kombination egentligen, men ibland så är konstiga kombinationer det godaste. Så tar vi cream cheese. Så ska man så här bre ut det på en tallrik, typ som hummus. Och sen så ska man ta dolce de leche och den ska bres ut ovanpå. Daimen ska man hacka. Och så ska den läggas ovanpå det här. Så här ser det ut när det är färdigt. Så tar man äpplet och liksom skrapar upp allt det här och äter. Ska jag ta en bit till dig? Jag vill ha det äpplet där. Ja, okej, men... Nej, nu fick jag det här. Ja. Hur gör man då? Man så här, tar av allt. Liksom. Typ så. Men du fick ju knappt någonting på dig. Du får ju ta mer. What the fuck? Sådär. Skål! Ja. Oj. Det var väldigt mycket smak. Damn. Jag är gammal. Det var väldigt mycket smak av allt. Ja. Jag gillar inte gröna äpple i vanliga fall för jag tycker det är för surt. Men det passar inte. Men man kände inte det. Nej. Men det var väl gott. Spännande efterrätt. Hej. Hej. Vad luktar det? Vill du vara med? Vill du lukta? Vilken? Är det den här? Är det äpple? Vill du ha äpple? Den var nog. Nej, hon tyckte inte om det. Det var inte gott. Hon tog ett bett och bara... Ja, men det var en bra efterrätt. God. Ja. Jag vet inte om man skulle bjuda på det till någon. Jo, för man har en liten tallrik kvar. Ja. Kanske lite äckligt då. Ja, det är det jag tänker. Men ganska romantiskt. Ja. Gud vad romantiskt. Men tycker jag. Vi delar slem med varandra. Varför skulle det vara äckligt? Det är sant. Men då har du nog kanske rött öppet i det. Ja. Men istället har du bara kanske haft en skål. Det här. Och så lite fruktsallad, typ så banan. Äpple. Nej.
Very good. Det har inte gått så bra för mig att hitta en hoodie, så jag har snutt Sebbes sån här stickade tröja. För den är ändå så här ganska stor och oversized på mig. Så den är mysig. Den luktar Sebbes parfym. Så den ska jag ha. Den blir ganska mysig att så här krypa upp i när man sitter och ser på film. Och jag fryser redan. Det är så kallt. Jag berättade för vloggen innan att vi skulle se Dune 2. Ja. Part 2. Är du taggad? Jag har varit jättetaggad hela dagen. Jag är jättetrött nu och hade velat gå och hem och sova. Same. Klockan är inte... Klockan är 6:30. Så man börjar ju bli gammal som data. Vi har sett ettan. Jag tyckte inte den var bra. Jag tyckte den var jättetråkig. Men du gillar den? Jag tyckte den var bra. Det enda som jag tyckte var att de skulle kanske gått lite mer djupare in på magin och såna saker. För det var liksom så här bara, de nämnde lite, man visste inte riktigt vad det innebar. Nu så tänker jag då att förhoppningsvis så kommer in lite mer. Men jag har hört att den här ska vara jättemycket mer action. När de släppte reviewsen nu på IMDb så var den högst ratade filmen någonsin. Och jag hoppas verkligen det hände några grejer, för alltså första filmen, det var typ så här 2 timmar och det hände absolut ingenting. Nej, det var inte jättemycket action. Förhoppningsvis så är det lite mer händelserikt. Det är tråkigt med alla så här bra skådespelare som var med, de dog ju igen. Typ Oscar Isaac och vad heter han? Aquaman, vad heter han? Jason Momoa. Jag är taggad på bacon chips, sour cream and onion bacon chips. Yay! Gud, vilket ljus. Vad fan är det? Det är väl ut. Är du rädd för jävla rycke? Det är som i Amerika. Den där är en extra smal. Vi var jättetrötta efter bio. Ja, fy fan. Alltså vi har bara gått och läkt oss. Skyndade oss hem. Men nu ska ni få en review av filmen av Sebastian. Ja, men du då? Men jag tyckte den var jättedålig. Okej, Tova tyckte den var jättedålig. Jag tyckte ettan var bra. Men det kändes lite såhär påruschad ibland. Tvåan tyckte jag var jättebra. Den var också påruschad lite. Det var typ vissa grejer man märkte att det var nog mer i boken än vad det var här. Men överlag så tyckte jag var en jättebra film. Det var jättemycket action. Så rekommenderar starkt att gå och titta på den på bio. Jag tror många på nätet säger det med att om man ska se den så borde man se den på IMAX också. Men det har inte vi här. Vad är det vi har då? Inte IMAX. Jag tror inte iSense är IMAX i alla fall. Det är med tvn iSense att göra, alltså skärmen. Okej, det var två olika grejer. Men jättebra, verkligen. Säkert med det. Det kändes inte som att den varade i 3 timmar. Det kändes som att den varade i 2 kanske, 1,5. Det kändes som att vi var där i typ 6 timmar. Nej. Jo. Och de hade nya popcorn, de var goda också. Jag tyckte inte om det. Det var sweet and salt. Ja, vi skulle ta 2 vanliga. Nej, jag gillar dem. Ja, no, ja. Så kan det gå. Ja, det var allt från oss. Ja. Ha det bra. Hej. Trevlig helg. Det kan man inte ens säga helg. Någon gång är det helg. Ja. Hej då.